Du har inte många morgnar kvar. Hur känns det? Den här CFM saknar körkänsla. Jag skrev just på jobbkontraktet där uppe. Är det visst någon pensionär som jag ska ersätta? Mattias har lärt sig att baka. Öhman och Nilsson planerar för fullt en avskedsfest för dig. De här boxarna måste returneras. Va? Beställningen kom ju direkt uppifrån. Mitt liv är helt meningslöst! Det skulle säkert vara bäst för alla att jag var död! Ibland tyckte jag att Anja visste lite för mycket om bilar.